Jag heter Monica Sellgren Karlsson och jag jobbar som utredare på Brå. Och jag är också en av författarna till den här studien som ska presenteras här idag. Den andra författaren är Klara Radilova-Selin som kommer att presentera den för oss. Vi är väldigt glada att ni är här och intresserar er för det här ämnet som ju tyvärr ofta glöms bort. Men som den forskning som görs visar att det brotten ofta orsakar väldigt stort lidande för offren. Och vi vet ju att det ofta är en, inte alltid, men att det ofta är en utsatt grupp äldre som utsatts för brott. Och vi hoppas visa idag på det här seminariet dels med vår nya kunskap på vilket sätt äldre kan vara en sårbar utsatt grupp. Och sen hoppas vi också att med hjälp av panelen få till stånd en bra diskussion kring och inspirera er till vilka åtgärder som kan vidtas. Så jag skulle också vilja presentera våra panelmedlemmar. Vi har Håkan Karlsson som är chef för polisens Cirka-grupp, som är en ganska unik polisorganisation som arbetar bara mot organiserad seriebrottslighet mot äldre. Så har vi Eva Henriksson som är direktör för RPG, Förbundet för pensionärsgemenskap. Riksförbundet pensionärsgemenskap. Och Lisa Lindell från Region Gotland som har varit med och utveckla Freda-verksamheten. Som är också en ganska förhållandevis i landet unik verksamhet som är inriktad på att stödja och förebygga våld i nära relation som riktas mot äldre och funktionsnedsatta. Seminariet kommer gå till på det sättet att Klara kommer att börja med att presentera studien. Och sen kommer våra panelmedlemmar var och en få presentera sig själva och sitt arbete, på vilket sätt de arbetar med den här frågan. Och sen hoppas vi att det blir en bra frågestund och kanske få till stånd en diskussion. Så varsågod, Klara. Tack, Monica. Monica och jag som sagt har skrivit alltså den här rapporten från Brå som är väldigt färsk. Den släpptes i måndags, så sent som, om äldre personers utsatthet för brott och deras otrygghet och oro för brott. Och till skillnad från ganska mycket annat som Brå producerar så är det här inte ett uppdrag från regeringen, utan det här är en studie som vi själva har initierat för att vi får mycket frågor kring de här sakerna och inte har haft några bra svar att ge hittills, helt enkelt. Sen är den här gruppen, alltså det finns de äldre som är särskilt utsatta för brott. Brottsligheten är inte högre i den gruppen, men det finns vissa gärningspersoner som specifikt riktar in sig på äldre personer för att de är sårbara och enkla brottsbyten, helt enkelt. Så det är en intressant grupp av den anledningen också. Plus att vi håller på att bli allt äldre. Och syftet då har varit att kartlägga graden av utsattheten och oro för brott bland äldre. Alltså 65 år och äldre har vi valt i den här studien. Det är en gräns som används av svenska myndigheter bland annat, men också i forskningen. Vi skulle också identifiera riskfaktorer och särskilda sårbarheten i den här gruppen för att bli utsatta för brott. Och mot bakgrund till det vi kommer fram till så skulle vi föreslå åtgärder för att hjälpa de äldre för att minska utsattheten, öka tryggheten i deras vardag. Och har de utsatts för brott redan så också lindra konsekvenserna för dem, ge dem stöd. Och till det har vi använt tre empiriska material. För det första nationella trygghetsundersökningen som kanske många känner till här. Det är alltså stor survey-undersökning som riktar sig till hela befolkningen i Sverige, ett urval av, som just senaste året har utökats till ett urval om 200 000 personer i hela landet i åldrarna 16 till 84 år. Det är alltså en undersökning som har gjorts årligen sedan 2006, men just förra året så har man höjt också åldersgränsen, vilket passade väldigt bra för just det här syftet. Så vi kunde till och med dela upp de äldre i yngre äldre och äldre äldre för att titta på skillnaden även där. Vi har även samlat ett antal polisanmälningar, närmare 1700 polisanmälningar om brott mot personer som var 65 år eller äldre. Brott som anmäldes 2016. Och gått igenom vad det var för händelser
Vad är det för händelser som gömmer sig bakom de här siffrorna från NTU? Vad är det för scenarion egentligen? Och till sist men inte minst så har vi djupintervjuat 18 personer utsatta för brott med hjälp av BOJ, och de rekryterats och polisen också. Och för att börja med NTU, den här första grafen visar ju någonting som vi känner igen sedan tidigare befolkningsstudier om brottslighet eller utsatthet för brott. Nämligen att den är koncentrerad främst till yngre kategorier. Nu har vi slagit ihop alla som är under 65 år, och det är förstås heterogen kategori. Men man ser ju att det är tydlig skillnad på äldres och yngres utsatthet. När man fyller 65 så halveras risken för att bli utsatt för brott, enligt egen utsaga åtminstone. Och den går ytterligare något ner när man passerar 75 års ålder. Bland de yngre äldre är det 18% totalt som uppger att de blivit utsatta för något brott under 2016. Och det är 15% hos de äldre äldre. Och det är alltså händelser 2016. Det är både brott mot person men också brott mot de äldres hushåll, som bilstöld, cykelstöld, till exempel inbrott. Man ser också ett könsmönster. Den är inte jättetydligt, men lite svagare, men det finns ändå ett mönster i termer av att hos de yngre så är det främst kvinnor, eller fler kvinnor som uppger att de drabbats av brott. Medan hos de äldre så är det tvärtom. Det är fler män som rapporterar utsatthet för brott. Och den flesta förklaringen eller bakgrunden till det är ju att yngre kvinnor i högre grad rapporterar sexualbrottsutsatthet. Det är främst där skillnaden skapas då. Om man sammanfattar och slår ihop de här två grupperna av äldre, alltså samtliga som är mellan 65 och 84 år i undersökningen, så är det 17%, vilket är vart sjätte ungefär, som uppger att de har drabbats av brott under ett års tid. Så även om nivån är lägre än hos de yngre så är det inte någon liten andel heller som uppger att de har drabbats. Och sen är det inte kanske den höga volymen, eller brottsvolymen som äldre utsätts för, som är det intressanta i sammanhanget, utan det är just att vissa gärningspersoner specifikt riktar in sig mot äldre och utnyttjar deras höga ålder, som gör det angeläget helt enkelt att studera. Om vi bryter ner de här svaren på olika brottstyper och bara fokuserar på de äldre, yngre äldre och äldre äldre som det kallas i litteraturen, så och rangordnar de svaren, så ser det ut så här. Nu är det kvinnor och män tillsammans också hopslagna här, och jag sa ju precis att män utsätts något oftare än kvinnor, så det blir lite längre staplar om vi skulle separera dem, men mönstret är densamma. Det är precis samma rangordning, det är precis samma brott som rapporteras i större utsträckning hos män som hos äldre kvinnor. Det är trakasserier som kommer först, ungefär 4%. Det är inte så stor skillnad heller på de yngre äldre och äldre äldre i det avseendet. Däremot för de flesta andra brottstyper så är det ganska stor skillnad mellan de här två kategorierna också. När man blir ytterligare lite äldre så går utsattheten ner. Framförallt just vid hot till exempel är det stor skillnad. Det är mycket vanligare bland de yngre äldre att bli hotade än hos de som är 75 plus. Bedrägerier av olika typer är inte heller helt ovanligt. Fickstöld också. Däremot olika våldsbrott som misshandel och sexualbrott, rån, rapporteras i ganska låg utsträckning av de äldre. Det är under 1%. Apropå våldsbrott då, det jag precis nämnde att det är ganska låga nivåer, så är det också där den största åldersskillnaden finns. Nu visar inte jag de yngre under 65 här. Om man skulle jämföra där så är det framförallt vid misshandel och sexualbrott som man ser den största skillnaden i utsattheten. På så sätt att yngre utsätts betydligt mer än vad äldre gör. Men man kan också tänka sig att mörkertalet är särskilt stort just när det gäller äldres utsatthet för till exempel sexualbrott. Vi vet väldigt lite om det här, medan vi vet ganska mycket om bedrägerier. Även där finns det mörkertal, kan man tänka sig. Det är skuld och skam som gör att man inte berättar alltid om utsattheten. Så när det kommer till sexbrott eller misshandel, så, som ofta sker i alltså förövaren är ofta någon i ens närhet. Det kommer sällan fram, troligtvis. Och i nästa steg så tänkte jag exemplifiera lite de här olika brottstyperna med beskrivningar från de här fritexterna från polisanmälda brott. Alla har vi inte granskat som står på den här listan, men de flesta har vi gått igenom och tittat på vad är det för händelser helt enkelt som det här rör sig om. Och det finns många olika typer av trakasserier. Det finns inget brott som heter trakasseri egentligen, det är ofredande som polisen rubricerade som. Och ofta är det i enskilda fall inte speciellt grova brott, men ofta är det en kedja av händelser. Det är sällan bara en gång det här händer, utan det är just att det upprepat utsatthet det handlar om som gör det ganska tufft för de äldre att bli utsatta för det här. Som ett gäng unga typer skulle jag tro här, som har kastat snöbollar på målsägarens fönster och pekat finger åt honom när han försökte få stopp på det.
Och det var heller inte bara en gång det hände, utan han blev besvärad under en ganska lång period. Och det framgår i anmälan att han var ganska så orolig efter det här. Och det påverkade hans livskvalitet. Telefonsamtal från anonyma personer som kallar de äldre fula saker förekommer också relativt ofta. Hot har vi inte granskat, som sagt, men däremot bedrägerier. Och det finns många olika typer av bedrägerier. I NTU frågar man om två, dels kontokortsbedrägerier. Väldigt vanligt idag, framförallt med uppgifter, alltså utan själva plastkortet. Man bara på något sätt kommer över uppgifterna från kortet och gör köp på det. Det är det vanligaste idag. Men när det gäller äldre så är det vanligare med de här, alltså fysiska korten, att man på något sätt tillgriper kortet från den äldre och går och handlar på det. Just som i det här exemplet till exempel. Då det försvinner pengar från den äldres konto och misstänker hemtjänsten, för att de var de enda som hade tillgång till kortet och varit och handlat på det. Och det är heller inte ovanligt att hos hemtjänsten eller personal som har varit hos den äldre, sjukvårdspersonal kan det vara också, misstänks. För de var de enda som hade möjlighet. Sen vet man ju inte vad som har hänt förstås. Men ett annat vanligt sätt är shoulder surfing, som det kallas. Då, att förövarna läser av koden på kortet när den äldre hämtar pengar från bankomaten eller handlar på ICA eller så. Och så tillgriper de kortet och tar med kontot helt enkelt. Det förekommer också flera gånger i materialet. Sen sker ju många bedrägerier i samband med försäljningsprocessen. Och det här är inte alls ovanligt fall. Att en äldre person blir uppringd av ett telekomföretag. Ofta handlar det om mobilabonnemang som man försöker sälja på dem. Och utan att hon förstår riktigt vad hon tackat ja till så kommer det fakturor sen på ganska höga summor. Och så visar sig att hon har 5 abonnemang hos det här företaget. Och bara för att hon är rädd för att det blir konsekvenser så betalar hon. Och det är också, man kan tänka sig att de här brotten riktar sig mot, om det nu ens är brott, för att har man tackat ja till någonting så är det faktiskt inte brott. Och det utnyttjas ganska mycket av vissa bedragare. Men de är också ganska duktiga på att hota just med kronofogden och hota med att man kan skuldsätta sig. Och äldre har ju ganska mycket tillit till myndigheter och stora aktörer. Så att det är vanligare kanske att de här brotten fullbordas också. De riktar sig mot samtliga, men just när det kommer till äldre personer så går de oftare in i fällan och blir av med sina pengar. Fickstölder förekommer också i relativt hög utsträckning, riktade mot de äldre. Ofta i samband med att man har varit och handlat eller också inne i butiken redan. När man har sin planbok på rollatorn eller i korgen så ofta är det så att förövarna försöker låtsas vilja hjälpa personen och i samband med det tillgriper planboken. Eller att man följer efter personen från affären hem och låtsas vilja hjälpa honom eller henne genom porten. Många har ju rollator eller i det här fallet elrullstol. Och när mannen kommer hem så upptäcker han att planboken saknas i fickan. Inbrott har vi inte gått igenom när det kommer till polisanmälning, men däremot misshandel. Och enligt NTU så framkommer att det oftare är någon i den äldres närhet som ligger bakom de här brotten. Till skillnad från yngre killar till exempel framförallt, där det oftare sker i de utelivet, man känner inte varandra. Men det är förstås ovanligt när man blir lite äldre. Så det är klart oftare någon i den äldres närhet som är förövaren. Och just de här fallen med vuxna barn eller barnbarn som har psykisk ohälsa eller narkotikaproblem är inte alls ovanliga i vårt material. Att man besöker sin förälder och är ute efter pengar troligtvis. Och just i det här fallet så har det skett flertal brott. Både misshandel men också stöld, skadegörelse, olaga hot har förekommit mot en ganska gammal kvinna. Relationsvåld är inte heller helt ovanligt. Man tror att det blir ett mindre problem kanske med åldern. Det är inte så mycket man läser om utsattheten för relationsvåld hos äldre. Men det är fortfarande ett stort problem och det kan ändra karaktären också på många sätt när till exempel demensen kommer in i bilden. Många vårdar varandra också. Man hamnar i det här vårdgivarpositionen mot sin partner. Och det kan vålla problem när man dessutom har olika funktionsnedsättningar. Nätkränkningar är inte speciellt vanligt riktat mot äldre, men rån inte heller så vanligt. Delvis för att när det kommer till liknande förlopp så blir det ofta rubricerat som väskryckning i polisärenden. Och det behövs inte speciellt mycket våld mot äldre för att tillgripa saker. Därför blir det inte så många rån. Det blir fler väskryckningar. Men i det här fallet så det börjar med en ryckning även här. Det måste inte vara väska i det här fallet, både i halsband som man ryckte. Men för att hon gjorde motstånd och försökte
förhindra förloppet så blev det rån, nödvärdsrån kallas det. Hon fick skador också av händelser. Det blev alltså våldsamt förlopp. Kvinnan 93 år. Och sen sexualbrott, som jag nämnde, där man kan anta att mörkertalet måste vara ofantligt stort. Vi vet ju inte hur vanligt det här är helt enkelt. Man kan tänka sig att det långt ifrån alla händelser kommer fram i dagsljuset. I de polisanmälda fallen så var 7 av 10 sexuellt ofredande. Ofta telefonsamtal med sexuellt kränkande innehåll eller lappar och meddelanden. Som i det här fallet att man ringer en kvinna. En anonym man ringer till en kvinna och frågar efter sex. Vill köpa sex av henne. Hennes dotter tar över luren och säger att min mamma är 104 år. Lägg av. Och då säger han bara nej, men jag ringer senare. Så de är ganska fräcka också, de här personerna, många gånger. Och den här kvinnan är väldigt orolig efter samtalet. 104 år. Sen finns det också några polisanmälningar som avser våldtäkt mot äldre. De är inte jättemånga, 50-tal ungefär om året. Och det vet man inte alltid vad som har hänt egentligen. Rubriceringen är våldtäkt, men man vet ju inte. Men flera av de här berättelserna illustrerar väldigt tydligt hur utsatta vissa äldre kvinnor är, framförallt. Som ibland är helt i händerna på sin omgivning i termer av behov av hjälp för daglig hygien och vardagssysslor. Många är rörelsehindrade. Och man kan verkligen ana att det är väldigt få sådana övergrepp som kommer fram i dagsljuset. Några andra åldringsbrott som inte tillfrågas om i NTU, men som vi har sett i polisanmälningarna. Stöld i bostad utan inbrott, en rubricering, där väldigt hög andel är typiska åldringsbrott. Som i det här fallet där ett gäng hantverkare från Irland ringer på hos en äldre man som är dement dessutom och lovar utföra arbete hos honom. Dessutom tar de honom med till banken för att han ska betala för arbetet och sen försvinner de med bankpapper. Så det blir både stöld och bedrägerier i det här fallet som begås. Och det var en liga som var aktiv också under en period. Det var inte bara en händelse i polisanmälningarna, det var flera av den här typen, just med irländska hantverkare. Andra varianter är elektriker som ringer på och ska kolla uttagen i hemmet och så försvinner saker där. Man kan också låtsas att man är från hemtjänsten, för att de äldre har inte speciellt bra koll på vem som kommer från hemtjänsten och vilka som inte gör det, för det är så många olika personer hela tiden som besöker dem. Det är också någonting vi har varit inne på som ett problem. Väskryckning har jag redan nämnt, ligger väldigt nära rån, men i det här fallet så är det ren väskryckning, alltså ett gäng unga personer som kommer cyklandes och rycker väskan som ligger i målsägarens cykelkorg och hon blir av med flera värdesaker och pengar. Den andra frågeställningen i studien handlar om otrygghet och oro för brott hos de äldre. Och man brukar ofta höra och läsa att äldre är väldigt oroliga och otrygga. Oroar sig för att bli utsatta för brott. Och det är en sanning med modifikation. Det både stämmer och inte stämmer på en och samma gång. De frågorna som ställs i NTU, och det finns flera olika sätt att fråga om det här förstås, så tyder mycket på att otryggheten faktiskt går ner med åldern något. Och oro för brott också, specifikt för brott då. Men det finns undantag, och just den här frågan om huruvida man inte lämnar sitt hem på kvällarna för att man känner sig otrygg ger ju tydliga utslag på åldern. Det är mycket vanligare att äldre svarar ja på den, speciellt kvinnor. Det var vart femte kvinna hos de äldsta, 75-84 år, som svarade att hon inte går ut på kvällarna. Det kan jämföras med 8% hos de äldre, eller yngre kvinnorna under 65 och 5% hos män i samma ålder, alltså äldre män. Även hos män går det upp lite grann från 2% hos de yngre till 5%, men det är på låga nivåer. Så det är framförallt äldre kvinnor som svarar. Så sen vad otryggheten är i det här fallet, vad man menar med det, det definieras inte. Men frågan ställs ändå i en brottsstudie. Så att, sen har vi också sett att när man frågar mer specifikt om oro för vissa typer av brott, för det gör vi också i NTU, så minskar inte den här oron i samma takt som utsattheten gör. Som man också uppger, att, om man ska visa ett exempel här. Med misshandel. Så ser ni ju att dels så ligger ju graden av oro eller andelen som säger att de är oroliga för att bli misshandlade mycket högre förstås än utsattheten. Och båda minskar ju. Men utsattheten minskar ju från 4% till 0,4 med åldern. Medan oron för att bli utsatt för detsamma, även den minskar med åldern, men inte alls i samma grad. Så att visst, man kan säga att äldre oroar sig mindre för brott. Men i relation till risken, i relation till liksom graden av utsatthet, så är det ganska hög grad av oro fortfarande. För att nyansera
det här resonemanget lite grann. Och det här gäller också andra brott. Det gäller också oro och utsatthet för rån, inbrott till exempel. Så det genomgår ett mönster. Och som jag nämnde i början så har vi också intervjuat ett antal personer för att få lite mer kvalitativa inslag i den här studien. Personliga berättelser om hur det har upplevts att ha drabbats av brott. Och jag hinner bara snabbt gå igenom några teman här som har framkommit i de här intervjuerna. Exempelvis det här hur medvetna vissa äldre är om att hur de framstår som enkla brottsbitar när de rör sig utomhus. Och det är med den känsla de går ut helt enkelt. Att de vet ju att de kan bli utsatta väldigt lätt. De kan inte springa ifrån enkelt. Som bär 90 år. Det kommer en 90-års gubbe med rollator, vet du. Det är ju som att bjuda barn på konfett, känner han. Han blev utsatt för fickstöld. Ett annat tydligt tema, eller det framgick tydligt hur drabbande den här brottsligheten kan vara när man är gammal, även om det kanske inte alltid måste vara jättegrova brott, så det läggs ju på allting annat man redan lider av, som dålig hälsa, ibland också ensamhet och isolering. Bengt säger så här: jag kände mig mentalt drabbat, för jag råkade ut för prostatacancer för 2 år sedan och även njursvikt och artros på det. Då blir det jävligt tungt mentalt när det händer en sån här grej också. Det kan man ju förstå verkligen. Även han drabbat av fickstöld. Flera av de intervjuade hade blivit utsatta för bedrägeri. Och samtliga var inne på hur stora skuld- och skamkänslor det här har vållat för dem. Så pass mycket att de tycker det är väldigt svårt att berätta om det ens för sina närmaste, för sin familj. Som just Erik, 91 år, säger. Och det är ju skämmigt att de umgås med en kille som är så där dum, va, egentligen. Tycker ju folk i allmänhet. Man talar ju inte om sina egna fadäser. Så det är svårt att få hjälp och stöd om man inte ens vill berätta för sina närmaste. Och desto mindre kanske att anmäla. Och Harriet, som är lika gammal, hon säger något liknande. Hon är också, ja, hon ångrar hon varit så naiv. Och hon är också inne på det här att samhället, man hänger inte med i utvecklingen. Det gäller framförallt internetvärlden. Man är inte lika hemma, man kan inte skilja på lagliga processer och brottsförsök på samma enkla sätt som yngre personer kan. Nej, man har inte vuxit i det här samhället som har kommit. Man misstänker inte folk om man är ljusblå, kände hon efteråt. Sen är det också så att om man försöker hitta någonting positivt med att bli lite äldre, även om den här sista historien är väldigt tragisk på många sätt, så är det ju så att åldern kan ge lite perspektiv i vissa fall. Som för Agnes, 90 år, som har varit med om så mycket i sitt liv, så det här inbrottsförsöket som hon varit utsatt för, det var inte så mycket att bry sig om, kände hon. Klart jag måste uppleva det här också innan jag fyller 90, ska jag med mina bekanta. Va? Jag har gått igenom så himla mycket, massor med kamrater som jag har suttit vid deras dödsbädd. Och mina barn och min man och mina föräldrar och mina mostrar. Och det har varit så mycket himla sånt där. Så mitt i all den här stenkastningen, det har jag väl fått en styrka att bry dig inte om det där. De har kastat sten på deras fönster i samband med det här. Men sen har hon varit så, hon har ju skrikit så det blir aldrig fullbordat. Så kanske lite lättare att vara tuff också, men det kan alltså bli så att det i vissa fall ger viss perspektiv, en inramning till den utsattheten, att man är så pass gammal att inget är överraskande längre. Men den dominerande bilden i intervjuerna var ju ändå det sårbarheten och hur mycket påverkat man var av det här brottet. Och vad kan vi då göra åt allt det här? Det finns mängder av förslag som vi nämner i rapporten som ni kan ladda ner på vår hemsida. Det här är bara en axplock av dem, ungefär hälften av de punkterna som vi tar upp där. Bättre kunskap hos de äldre är alltid ett bra verktyg, eller vissa typer av brott. Det hjälper inte mot misshandel till exempel, men det kan hjälpa mot framförallt bedrägerier, som vi varit inne på. Att kunna skilja lagliga transaktioner från brottsförsök genom att man lär sig identifiera vad som är vad. Att få information om hur bedragarna brukar bete sig. Att man ska aldrig öppna en länk från Swedbank och fylla i sina uppgifter där. Det funkar inte så. Banken fungerar inte så. Det vet kanske inte alla äldre. Och så vidare. Så att informera och utbilda, det gör ju polisen ganska stor utsträckning redan. Men mer sånt behövs. Och också om rättigheter och stöd man har när man har blivit utsatt. Äldre par som vårdar varandra i hemmet har vi också berört här. Att det vållar vissa risker. Och det är ju så att kommunen har ju skyldighet att ge dem stöd. Anhörigvårdgivare har rätt till stöd från kommunen, men det är inte alla som känner till det, visar ju kartläggningar. Så det kan man också förbättra rutinerna kring. Både informera om det här och faktiskt ge stöd. Sen med många olika besökare från hemtjänsten
Socialstyrelsen har visat i ganska färsk rapport att upp till 24 olika personer under 2 veckors period besöker den äldre från hemtjänsten. Alltså. Så det är omöjligt för dem att veta vem som är vem. Och om någon utger sig för att vara från hemtjänsten så har de svårt att säga nej, men det känner jag inte igen. För att det är ganska vanligt att inte känna igen vårdarna. Man kanske skulle kunna försöka sig på någon slags riktlinjer eller åtminstone fundera kring frågan. Vad kan man göra där? Sen är det ju så att barnomsorgen kan man blicka mot lite grann. Vad gör man där? För att på ett sätt så är det jämförbara grupper i termer av sårbarhet och brottsutsatthet. Och där kontrolleras ju straffregister hos nyanställda. Och det här är inte heller någon ny fråga. Det har ju flera föreslagit tidigare att man skulle kunna införa något liknande åtgärd även när det kommer till nyanställda inom hemtjänst och äldreomsorg. Lex Sara är en bestämmelse som reglerar att alltså man har lagligt stöd som när man jobbar inom äldreomsorgen att anmäla missförhållanden, eller skyldighet ska jag säga snarare, att anmäla missförhållanden i äldreomsorgen. Men det kommer ganska få anmälningar från vissa kommuner. Kommuner kommer ingenting alls. Om man kan tänka sig att det här speglar inte den faktiska problematiken. Och varför gör det inte det? Vad är det som hindrar att fler anmälningar kommer in? Det skulle man kunna se över, utvärdera Lex Sara helt enkelt. Anmälningsskyldighet när man misstänker våld i hemmet. Och då tänker vi på, igen på personal från hemtjänsten och äldreomsorgen som är viktiga nyckelaktörer i sammanhanget. De kanske ibland är de enda som den äldre träffar egentligen. Som kommer utifrån hemmet då. Och pågår det våld i hemmet av de här barn eller barnbarn eller partner så har de unik möjlighet att identifiera de här problemen och uppmärksamma omgivningen på dem. Men det finns ganska många lojalitetskonflikter som kan uppstå i samband med det. Det är inte helt lätt att ta tag i saken. Och skulle det åtminstone finnas stöd i lagstiftningen att göra det så skulle det kunna underlätta eventuellt. Så det är också någonting att fundera på. Sen ser vi ju att många äldre bor ensamma. Det visar ju NTU att många bor i ensamhushåll. Det är klart högre andel än hos de yngre. Det är ganska väntat. Vi ser ju också, det är ingenting att visa det i siffror, men vi ser ju också viss skillnad i utsattheten för brott. Att de som bor i ensamhushåll, de blir lite mer utsatta för brott. Och hos yngre är det tvärtom faktiskt. Så att det är också någonting att fundera kring rent allmänt, inte bara när det kommer till brottslighet och oro, utan livskvalitet helt enkelt, att bryta den här isoleringen. Det finns olika sätt att göra det på, volontärsverksamheter, grannsamverkan finns det etablerat verktyg mot, inbrott har det införts från början, men även relationsvåld kan man påverka på det sättet, att man bryr sig om sina grannar helt enkelt och uppmärksammar när det händer saker och ting. Men ingenting av det här kommer landa väl om inte äldre frågor generellt lyfts upp på agendan. Det känns inte som att den här gruppen är speciellt uppmärksammat. På vårt område eller kriminologin så är det mest unga och barn som man fokuserar på när man ska skydda dem och hjälpa dem mot utsatthet. Äldre är lite bortglömda. Så vi hoppas att med den här rapporten kunna göra ett första steg mot någon slags förändring. Helt enkelt. Då tackar jag för mig. Stort tack, Klara. Du var färdig där. Om panelen tar plats här så ska jag bara säga att om det är någon som har någon fråga som gäller specifikt den här studien så kan vi ta det nu. Och sen så tar vi andra frågor och diskussion efter att även panelen har fått presentera sig. Så då hade vi först en här. Och sen... Du får vinka till lite. Det framkommer i olika rapporter att alkoholkonsumtionen bland äldre ökar. Har man sett någon koppling mellan de här rapporterna och undersökningarna och alkoholkonsumtion? Bra fråga. Det är en intressant fråga. Det ställs ju frågor om det här i NTU. Men jag tror inte vi har tittat närmare på just de äldres alkoholkonsumtion i samband med det här. Vi har tittat lite grann på gärningspersonernas för man kan också ge uppgift om det. Och det var lite mindre vanligt att gärningspersonen var påverkad av alkohol enligt den äldres egen bedömning, alkohol och narkotika. Det är ungefär så nära din fråga, om jag kan berätta. Men vi kan återkomma till det senare, för jag vet att panelen har lite tankar om det här med det ökande alkoholmissbruket bland äldre, eller bruket. Sen var det Jo, jag funderar på den här överväg kontroll av straffregister. Jag tänker utifrån den nuvarande lagstiftningen. Så den bild som många av oss tror jag har är att lagstiftningen egentligen bara
tillåter den typen av straffregister, utdrag som rör sexualbrott eller brott som är kopplade till till exempel förskola och skola, alltså den typen av brott som man vill kontrollera då, medan den typen av brott som kanske många är oroliga för inom äldreomsorgen i så fall seglar lite grann under radarn. Är det din bild också? För jag tänker att det där skulle väl i så fall nästan kräva någon form av lagändring, om åtminstone vi förstår det rätt här i Örebro kommun. Ja, men det är ungefär det vi menar egentligen. Det är ju så att idag har man ju rätt som arbetsgivare oavsett bransch att begära in de här registerutdragen. Så det är inte så att man inte kan göra det. Men med den här förändringen skulle det vi är ute efter är att man på något sätt styr upp det lite mer. Precis som inom barnomsorgen, att man kanske riktar in de här utdragen mot brott som är relevanta på området. Det måste inte vara samma brott som när barn drabbas förstås. Det får man fundera på i så fall. Också kanske avgränsa det i tid. Så att man också på ett sätt minska kontrollen egentligen, för att just nu är det ganska, polisen rapporterade de här kontrollerna ökar ju, alltså uttagregister eller uttag av straffregister ökar ju, allt fler arbetsgivare använder sig av möjligheten, och det kanske inte är utveckling man vill ha. Men om man styr upp det genom att lagstifta om att för nyanställda inom äldreomsorgen så är det de här brotten man är intresserad av att kontrollera, och också kanske 5 år tillbaka i tiden så det inte kommer in de här ringa narkotikabrott när man var 18 år. Det är något sånt vi har tänkt oss. Bra. En sista fråga på studien. Vet vi något om utvecklingen? Du får ställa om den igen. Vet vi något om utvecklingen, hur det såg ut för de äldre för 10 eller 20 år sedan? Är de mer eller mindre utsatta idag? Det perspektivet är intressant förstås, men det har vi inte tagit med här. Vi tog ganska bred ansats här och nu i den här första studien. För det är en första studie av sitt slag på nationell nivå med olika brottstyper. Och den är bred tillräckligt tyckte vi, så vi funderade på det, men vi tänkte att det får bli en annan studie helt enkelt. Däremot kan man ju se på det dödliga våldet att det har varit stabilt, ja. Och där har inte skett någon ökning eller minskning. Ja, bra. Då undrar jag, Lisa Lindell, om du har lust att berätta lite om fredagsverksamheten och vad ni gör. Absolut. Jag kommer ju då från Gotland. Oj, nu tappar jag hela utrustningen här. Så. Gotland, den här, tack Eva, fantastiska ön med 58 000 invånare. Vi har 13 000, lite drygt, personer som har fyllda 65 år och äldre. Så vi har en ganska stor andel äldre befolkning. Vi är en region med landstingsuppdrag och primärkommunalt uppdrag. Det är lite unikt. Och vår socialförvaltning då jobbar ju och har ansvaret för att stödja brottsoffer och särskilt brottsoffer när det gäller utsatta för våld i nära relation. Så 2010 började vi bygga upp vår fredagsverksamhet som är speciellt riktad till våldsutsatta personer som är äldre eller funktionsnedsatta, eller både och. Och fredagsverksamheten består egentligen av en strukturerad samverkan inom våra verksamheter i socialförvaltningen. Alltså mellan äldreomsorg, individ- och familjeomsorg, omsorg om personer med funktionsnedsättning och hemsjukvård. Vi har även anhörigstöd där. Så vi har jobbat inom 4 områden. Vi har sett till att alla våra medarbetare i hela socialförvaltningen har fått en grundutbildning i våld i nära relation. Där har vi också tagit upp Lex Sarah och den här skyldigheten att rapportera missförhållanden. Vi har ungefär 2000 medarbetare i våra verksamheter, så att det är många som har den här utbildningen och kompetensen. Vi har också sett till att varje enhet, både privata utförare och egen regi, har nyckelpersoner som är särskilt sakkunniga inom området och som stödjer sina kollegor. Sen har vi också jobbat med metodutveckling, för det är ju en del att få kunskap och kunna ställa frågan och prata om våld med våra brukare, eller för att kunna identifiera våldet. Men vi har sett över de stödet som vi har generellt till våldsutsatta. Vi har anpassat det, men vi har också utvecklat nya stödformer som är direkt anpassade till de här målgrupperna. Vi jobbar också med statistik och information. Vi har gjort en kartläggning för några år sedan där vi skickade ut en enkät till 6500, alltså hälften av våra äldre då.
och frågade om våldsutsatthet. Där vi såg att 16% av våra äldre har varit utsatta för någon form av våld av en närstående efter att de har fyllt 65 år. Det våldet som vi pratar om när vi pratar om våld i nära relationer är ganska brett. Alltså det är ju de här brottsrubriceringarna kring fysiskt våld, psykiskt våld, sexuellt våld, ekonomiskt våld. Men vi har också tagit med försummelse som en stor del av våldet och det latenta våldet. Och vi gör ju inga bedömningar utifrån om det här som personen berättar om egentligen har hänt eller hur allvarligt det var, utan socialtjänsten gör ju bedömningar utifrån personens behov och ger insatser utifrån det. Och det är en viktig skillnad, så att vi tror på våra invånare när de berättar vilket behov de har och vad de har varit utsatta för. Och det stannar där. Ja, så jobbar tack. Vi. Ja, stort tack Lisa. Eva Henriksson, vad har Riksförbundet pensionärsgemenskap för perspektiv på den här frågan? Ja, tack. I Sverige finns det 2 miljoner pensionärer. Och ungefär 830 000 av dem är anslutna till någon pensionärsorganisation som medlemmar. Och RPG är en av de organisationerna som jag representerar. RPG erbjuder gemenskap i föreningsverksamhet, att man ses och studiecirklar eller dricker kaffe och lyssnar på en intressant föredrag eller musik, eller att man har stavgång eller andra saker för att bryta isolering och att man ska bry sig om andra, och man har vettig sysselsättning också, och att man återkommande sysselsättning, att man ses. Och det gör ju också att vi har lite koll också på våra, att man har en slags gemenskap i den här gruppen också, så att man känner stöd där och kan få hjälp. Vi jobbar också med opinionsbildning och påverkansfrågor, till exempel pensionssystemet, bostäder för äldre, vård och omsorg, men också äldres hälsa. Och Socialstyrelsen har ju nu visat att konsumtionen av alkohol stiger bland de äldre. Så att RPG, vi jobbar med den här frågan nu för att sprida information om riskbeteenden och så vidare. Hur kan man, vad är ett riskbeteende? Många äldre dricker mer idag. Kontinentala vanor, som Socialstyrelsen säger. Äldre säkerhet är för oss ett ganska vitt begrepp. Vi tittar bland annat på fallolyckor, försöker informera och minska riskerna. Det kan vara läkemedel. Det kan vara att man har mattor i hemmet som man då snubblar på och så vidare. 70 000 besöker vården idag för fallolyckor. Och de flesta av de här är äldre. Brandsäkerhet är en annan sak. Vet ni att många äldreboenden då som är byggda före 2012 inte behöver ha sprinklersystem? Och då ska man veta det, att antalet äldre stiger medan platserna på de här särskilda boendena sjunker. Och de som kommer då få plats, de är väldigt sjuka och de kan inte ta sig ut om det brinner. Tittar man då på det vi pratar om nu, brott mot äldre, så är det ju mycket telefonförsäljning, mycket bedrägerier på telefon. Säljare av olika slag, vi hörde om den här Allra-skandalen, pensionsfonder. Men man kan också sälja abonnemang av olika slag och annat så att säga, som är tveksamt, kan man väl säga. Och därför välkomnar vi nu den nya lag som kommer 1 februari nästa år, där det krävs skriftlig accept på en ingånget avtal per telefon. Och det kommer att göra att man som konsument, oavsett ålder, har möjlighet att tänka efter en gång till och fundera på, förstår jag vad jag ger mig in på? Är det här en produkt, en tjänst, vara som jag verkligen vill ha? För många gånger i telefon så tar ju de här säljarna ett hum för ja, va? Det är ju så. Och man kanske inte riktigt, de pratar snabbt och de har intränade konversationer så att säga, som de kör ramsor, och då är ett hummet ja, och då kan man snabbt åka dit. Plus att de här erbjudandena brukar vara väldigt snabbt. Det är här och nu. Vill du ha det här erbjudandet, säg ja nu. Man får liksom ingen betänketid. Sen är ju det här med demens en riskfaktor, och vi kommer ju att möta fler dementa i samhället.
Man beräknar att 50% av de som är 90 år eller blir 90 år äldre kommer att drabbas av demens. Och eftersom de här boendeplatserna nu minskar så kommer ju dementa att röra sig i samhället mycket, mycket mer, så att vi alla kommer att möta dem. Och de är magneter för olika typer av bedragare. Och det kan vara allt ifrån tvättmedelsförsäljare till att man grannen lånar saker eller att man skriver sitt testamente på någon och så vidare utan att veta vad man gör. Så därför så är det här en väldigt utsatt grupp i samhället. Sen är det också så här med hemtjänst då. Vi hörde ju om det att det är många som kommer hem till den äldre idag. Det kan ju vara upp till 30 personer på en månad som har dykt upp hemma. Och det kan ju också då vara så att man själv skäms lite över om man inte hittar sina saker. Är det jag som har lagt undan det här eller är det någon som har tagit? Och man är också beroendeställning av hemtjänsten, så man kanske inte vågar klaga på att om någonting har försvunnit. Och tillfället gör tjuven, som det heter, så att ligger det saker framme så är det lätt hänt. Våld i nära relationer har vi tagit upp, rån och inbrott och så vidare är ju andra grova brott. Jag har frågat några medlemmar ute i landet på olika möten hur de ser på sin säkerhet. Och det de säger är att de är rädda att gå ut när det är mörkt. Och de är rädda för att ta ut pengar i bankomaten, speciellt när det är mörkt. Men kanske också att man känner sig lite otrygg där med att gå hem med pengar. Äldre använder ju kontanter i större grad än yngre idag. Likaså så tycker man att det är obehagligt, de som bor nära de här utsatta områdena, om det blir skjutningar och så vidare. Ni hörde om den här mannen som plockade upp en handgranat på marken som detonerade och den här mannen dog i en förort utanför Stockholm. Och vad tycker då vi på RPG vad man ska göra åt det här? Jo, vi vill ju att polisen utbreder de här typen av brott mot äldre. Vi vill också att domstolarna utdömer straff för det här, så att det finns en avskräckande effekt att lura äldre på olika sätt eller begå brott. Vi har ju ett samhälle idag, vi måste ju skydda de svagaste och sårbaraste i samhället. Så därför så måste samhället ta allvarligt på den här typen av brott, oavsett om det är handdukar som försvinner på äldreboendet eller om det är grova brott. Vi måste upp med det här och vi måste jobba med att det är okej att anmäla, och den här skammen som kanske också finns för olika saker, att man faktiskt anmäler det här. Det behövs också utbildning av personal, hemtjänst och på särskilda boenden, så att man kan handskas med aggressiva dementa till exempel, så att man då inte tar i för hårt eller man kanske inte vet hur man ska göra helt enkelt. Man blir så desperat. En person som inte vill duscha på ett helt år till exempel, vad gör man liksom? Så att det krävs utbildning. Vi ser också att civilsamhället som jag representerar då kan också bidra i detta, så att säga, genom att ge information, att vi bjuder in polisen till våra föreningsmöten som kan berätta om vad man kan göra, tips på saker som man kan förstärka sin egen säkerhet och så vidare. Och det finns ju andra organisationer i civilsamhället som Rotary och kyrkan och allt, så att säga, alla möjliga föreningar som också kan bidra, så att man liksom kan försöka förenkla och ta bort risker för att bli utsatt. Många har ju inte anhöriga idag, och där kommer ju gode männen in, och de behöver också utbildning och de behöver också hjälpa till, så att säga, och skydda. För det handlar lite om att skydda också som anhörig. Och jag skulle ha riktat ett råd till er. Om ni har dementa i omgivningen, eller som börjar bli dementa eller känner någon som gör det, börja titta lite på vad det är för personer som börjar dyka upp runt den här personen. Är det nya kompisar till exempel, så ska man dra öronen åt sig lite och se vad är det här, så att säga. För det är som beskrevs här, det lockar till sig många bedragare, de är dementa. Mm. Tack så jättemycket, Eva. Och när det gäller frågan då om hur vi får fast gärningspersonerna, så kommer Håkan Karlsson att berätta hur cirka-gruppen på polisen arbetar. Så, god morgon. Håkan Karlsson heter jag. Jag ska berätta lite grann om brott mot äldre, och då pratar vi en annan typ av brottslighet. Alltså det är brottslingar
som har fullt fokus på äldre. De lever på detta och de gör en förfärlig massa brott. De utför inga andra brott egentligen. Ska vi se. Jag har förmånen att få vara chef för en grupp som heter Cirka. Och vi består av 2 administratörer, samordnare, 8 utredare, 1 analytiker och så jag själv. Och det här började som en utredning 2008 där man såg att det hängde ihop. Det rörde sig över Sverige och de misstänkta lämnade landet. Det blev ett projekt av det här 2009 för man såg att det fanns fler som här ligger. 2011 så fick vi ett uppdrag av rikspolischefen att jobba med detta nationellt och det har vi haft sedan dess. Och så har vi metodutvecklat detta för att nå i mål, för att liksom visa att det är inte bra att begå den här typen av brott. Vi ska ha dem dömda för många brott så att det blir ett högt straffvärde. För så var det inte tidigare och så är det inte än idag om man dömer för några brott. Jag tänkte seriebrottslighet, vet ni vad det är? Jag ska visa ett exempel på en liga som jobbade och där man är 3 stycken. Man jobbar tillsammans och ni ska se var och en har sin roll. Och ni ska se hur effektiva de är och de gör det här mitt på dagen i en affär, när man går ur en affär. Nu ska vi se. Ja, nu här. Kvinnan står i kassan. Den här killen som står i jeans bakom, han står inte så där himla nära och hon ska betala. Och nu slår hon in sin kod. Han har sin telefon i handen, han lägger in den koden där. Nu är det klart, kan han dra sig undan. Nästa sekvens så är de på väg ur affären. Killen som tog koden går bakom och hindrar folk från att störa detta när det sker. Kvinnan, den andra kvinnan, det är hon som är huvudman. Och så har vi en kille som visar en karta och så tar hon väskan. Hon tar inte hela väskan, hon lyfter ut plånboken för man vill inte det här brottet ska upptäckas. Och så ger man sig iväg. Sen kommer man då tömma hennes konto och det är ju så att många äldre har ju alla sina pengar på ett konto och sen kopplar man ett kort till det. Och finns det då 250 000 där så tar man ut kontanter till utdragsbolaget. Affären slår till va? 20 000 och sen så handlar man upp resten och det blir allt ifrån Rolex-klockor och neråt till parfymer och iPhones. Men det är tomt på kontot. Om man då ska vi se. Så. Om man tittar på den här ligan då såg det ut så här. Alla de här länderna är de dömda för brott och det är huvudpersonen som var kvinnan faktiskt. Är dömda för brott i de här länderna och dömda flera gånger. Till och med borta på Nya Zeeland var man dömd för den här typen av brott. Och det är bara den här typen av brott, inga andra brott. Vi tömde en GPS. De hade begått brott då i Danmark. Dag 2 och 3 gick man igenom Sverige. Dag 4 och 5 i Finland så greps man i Helsingfors. Man begick drygt 50 brott i Sverige på den här. Och ni vet ju själva, Sverige är långt. Det tar en stund att köra. Men man är oerhört brottsaktiv. Alltså. Sen tömde vi GPSen ett par månader tillbaka och då såg det ut så här. Varför tror ni att de är här? Italienska västkusten. Vad finns det där? Vad finns det på Costa Brava? Ja, precis. Storstäderna som har rört sig då. Arbetsmetoden som vi har och som vi har utvecklat över tid, det är att det är ett anmälningsflöde på drygt 1,5 miljoner anmälningar i Sverige. I det anmälningsflödet så tittar vi på brott mot funktionsnedsatt, för vi har ingen kod för äldrebrott, tyvärr. I det ska vi hitta det som är seriebrott. För de brotten som är lokala, alltså med hemtjänsten skäl eller det är någon som går in på ett äldreboende där man rycker en väska, det är lokala förövare. Det utreds bäst av lokala polisen.
Men de här, de måste man hitta, för att jag vet inte hur många utredningar som jag har läst där det står misstänkt lämnat landet, förväntas inte återvända. Nej, det gör de inte det året kanske, men nästa år kommer de och så gör de 50 brott till. Vi jobbar nationellt, så vi har de glasögonen på oss för att fånga så många som möjligt av de här brotten. Vi samlar bevisning, vi identifierar, för vi har rätt så stor kunskap, vi har ett stort nätverk, och de här är ju inte kända i Sverige. Specialiståklagare, vi planerar för att hamna i en utredning för att få så många brott som möjligt då. Sen så samordnar vi även, för vi klarar inte utreda allting, utan vi arbetar ut som metodstöd, och vi försöker då även ge utredningsbistånd just för att man ska få ihop det här. Vi hade en som gick in till äldre och hävdade att han skulle kontrollera elen, precis som ni sa. Och då fick han så det skulle betalas med kort, 150 spänn. Och då när de satte i kortet i den här fejkade så fick han koden, och sen bytte han ut kortet när han lämnade tillbaka det, och så tömde han. Och så greps han, vi lämnade kriminalunderrättelseinformation, och så greps han nere i Skåne. Skåne hade 3 försöksbrott, det innebär kanske villkorlig dom, några månader. Vi hade 90 brott, så jag skickade ner 2 utredare och vi hjälptes åt, och det gick 56 brott till åtal. Han fick 4,5 år och utvisning 10 år. Han kommer aldrig tillbaka hit. Sen har vi nationella ligor med, men de hanterar vi ju, de är lite lättare, de finns ju här då. Så ser det ut. Vad gör vi mer? Jo, vi har ett brottsförebyggande arbete, för det är väldigt viktigt. Där tittar vi på medvetandegöra de äldre utan att skapa otrygghet. Jag brukar säga till dem, alltså, se till att ni har broddarna på er på vintern, för det är den största risken ni tar, att ni halkar och slår er. Med enkla åtgärder som finns då i en folder vi har och lite information, så minskar ni risken ytterligare för att bli utsatta för det här. Det är väldigt enkla åtgärder. Vi samverkar med pensionärsorganisationer och andra, även internt inom polisen. Vi har en mediestrategi. För det är så att de äldre, de lyssnar, anhöriga lyssnar. Och ett lysande exempel på det är den här bluffläkaren. Han genererade en ensam gärning, eller ja, ensam var han inte, men han genererade 615 anmälningar på 15 månader. Han ringde upp äldre och hävdade att de hade svåra sjukdomar, dödliga sjukdomar. Fick dem till att skicka bankkort för över pengar. En kvinna tog ut hela arbetet hon hade och skickade kontanter, 100 000 euro till London. Alltså det var äldre här som inte hade några pengar kvar för att leva på sen. Den här personen då, i och med att vi kunde få honom dömd nu, så gick åklagaren över straffmaximum för grovt bedrägeri som är 6 år och yrkade 7 år. Och i tingsrätten dömdes han till 6 år och 11 månader. Så det är så vi måste arbeta. Vi måste tala om att det här är ett allvarligt brott. Vi ska döma dem för så många brott som möjligt och få en effekt att de inte vill fortsätta med detta. Tack för mig. Stort tack för det, Håkan. Och ja, om ni sätter det här då allihopa. Nu har vi ju fått kunskapsunderlag och ni har fått höra 3 olika perspektiv och 3 olika sätt att arbeta med frågan om brott mot äldre. Så då undrar vi förstås vad ni har för funderingar kring det här. Funderingar eller tankar, frågor? Påståenden? Ja, jag vill inte säga. Det är ingen, du väntar lite. Förlåt. Min röst är så hög ändå. Och påminner igen om att räcka upp handen och vänta på mikrofonen. Robert heter jag. Lopo Rinkeby i Stockholm. Jag vill bara säga först och främst att jag är verkligen tacksamma över ert arbete. Därför att jag höll på med det här när jag jobbade på Östermalm i Stockholm. Och då hade vi ett litet ansvarsområde och jag valde det här med äldre. För jag kände liksom att det är... Jag tyckte det var så oerhört eftersatt ändå. Och det jag vill säga är liksom att jag tycker att vi har, om man tittar på Östermalm, så många äldre och det är så många hemtjänstutövare och det är en sån mörkertal och vi har alla möjliga människor som reser fritt i Europa och in i Sverige som du visar här nu med ligor. Och jag känner liksom att det här är någonting som jag tycker verkligen vill jag säga att vi ska lägga ännu större fokus på. För att de här kriminella som begår de här handlingarna, jag tycker de är värsta av alla. Jag gör verkligen det.
Så att, det var mest det jag ville säga, bara hur viktigt jag tycker det ni gör faktiskt. Kort kommentar på det då. I rapporten tar man upp det här med digitala lås som man har i Uddevalla. Och det, de håller på att utveckla det, och det gör ju så att hemtjänsten kan ta sig in själv om den äldre godkänner det. Och sen så skulle man mycket väl kunna ha en lampa på den här lilla låsen som talar om, är det hemtjänsten som står på utsidan, ska jag öppna. Sen tror jag också att det är viktigt att man också tittar på sina hemförsäkringsavtal. För att i många försäkringsbolag så gäller inte hemförsäkringen om man har lämnat nyckeln till hemtjänsten. Så därför så, och jag vet inte om det är alla försäkringsbolag, så därför så måste man titta över det här nogsamt så att man väljer ett försäkringsbolag så att man täcks om man då drabbas av hemtjänsten, att man vet att det är det. Sen finns det ju äldre som har kameror och sånt, och det vet jag inte om jag kan rekommendera, men det idag med digitala tekniken så kan man ju övervaka ganska mycket. Vi har en fråga här borta. Ja. Ja, Daniel från Polisen Globen. Jag jobbar hemma vid med den här Försök inte lura mig-utbildningen som det finns ett paket framtaget med Polisen, PRO och SPF-seniorerna. Panelen där framme, vet ni om det finns någon upphottad version? Den börjar ha några år på nacken, just om det utbildningspaketet. Finns det någon upphottad version på det där? Det är NBC som har sammanställt det här då. Vi var delaktiga med faktaunderlag till NBC när de gjorde den här. Och det är en väldigt bra, men de håller på att uppdatera den. Ja, en fråga här. Ja, då vill jag vända mig till Gotland. Det är så här att jag jobbar också med sociala frågor politiskt. Och tycker det är jätteviktigt hur vi kan utveckla och göra det tryggt för våra äldre. Jag undrar, finns det någon publikation kring det arbete som ni gör? Som har, om det finns någon publicerat? Eller? Absolut. Ja, för det är ju väldigt intressant för oss att få ta del med och se om det är något vi kan utveckla inom vår verksamhet. Här har vi den här rapporten som vi gjorde om kartläggningen. Alltså hur många som är utsatta och vilket våld de utsätts för och så vidare. Den här släpptes 2013, men den finns på vår hemsida och ladda ner, eller så kan du mejla och få den tryckt. Sen har vi också två rapporter, och det här är den ena som beskriver hur vi har byggt upp den här strukturen. För att vi hade ju också, när vi byggde upp den här strukturen så hade vi samma förutsättningar som jag tror att de flesta av landets 290 kommuner har, nämligen inga pengar. Det ska inte kosta någonting. Och därför har ju vi hela tiden jobbat med föreställningen som faktiskt är en sanning, att kompetensen finns i våra verksamheter redan. Men vi behöver sammanföra flera kompetenser för att förstå de här komplexa situationerna. Så att det är liksom så vi har jobbat. Vi har sett till att anhörigstödet tillsammans med familjefridsteamet har kunnat jobba för att ta fram ett stöd, gruppstödssamtal för äldre våldsutsatta kvinnor till exempel. Så det finns väldigt väl dokumenterat, och båda rapporterna ligger på vår hemsida. Tack så mycket. Då har vi en fråga här, va? Linda Wenderholm heter jag och jobbar på Länsstyrelsen i Halland. Länsstyrelsen har ju ett uppdrag att samordna och stödja aktörer, allt ifrån kommuner, regioner, polis eller myndigheter och civilsamhälle. Och fråga ett, hur skulle ni vilja, eller vad skulle ni rekommendera att man gör för att komma igång med den här samverkan, för att kunna ta de här frågorna på allvar på ett konkret sätt i vardagen? Och nästa lilla fråga, nu träffar jag Vårdförbundet nästa vecka. Vad skulle ni vilja skicka med för medskick till dem? Lisa, vill du börja svara på den? Jag tycker Länsstyrelsen på Gotland har ju kanske ett enklare uppdrag med tanke på att de samordnar en kommun. Men där har vi en väldigt väl upparbetad samverkan mellan polis, åklagare, frivilliga organisationer, ideella organisationer som kommun och landsting. Där vi regelbundet träffas i just våldsfrågor. Och där vi liksom, tillsammans strategiskt jobbar med olika utbildningssatsningar och annat för att komma till stånd. Men det som händer också i de här mötena är ju att vi kan ge varandra en lägesbild och dela den lägesbilden. Har vi sett att det är någon form
av våld som ökar eller brott som ökar, inom vilken åldersgrupp, och då kan vi alla samtidigt prioritera och satsa på det, vilket är väldigt väl fungerande tycker jag. Så att sådana samverkansforum är ju väldigt viktiga, att man kan gemensamt dela bilden och att om många verksamheter satsar inom samma område samtidigt så ger det effekt. Och hade Lisa, hade du något svar på den andra frågan där? För vi pratade väl lite grann om det också förut, om vad vård... Ja, vårdförbundet. Jag vårdförbundet tycker ju att man framförallt ska hjälpa till och bidra och stärka deras profession, om jag får vända det åt det hållet istället. Just för att jag tror att vi pratar ganska ofta illa om hemtjänst och omsorgsarbete. Och sanningen tycker jag är att de allra flesta är vardagshjältar som jobbar i den här branschen. De blir inte rika, de gör det för att de vill göra en insats, och de jobbar dygnet runt för att våra svagaste i samhället ska få det stöd som de har rätt till. Och de sitter inne med otroligt mycket kunskap, både kring våld och brott, äldre och diagnoser och you name it. Det är en ytterst kompetent, tycker jag, yrkesgrupp. Ja. Eva? Mm. Jag tänkte lyfta upp en ytterligare möjlighet faktiskt, och det är kommunala pensionärsråd. Att de äldre också själva där, alltså vi har ju representanter i de kommunala pensionärsråden, och att där lyfta upp de här frågorna också. För jag är inte säker på hur mycket man diskuterar det här. Man pratar mycket om vård och omsorg, bostadsfrågan och så vidare. Men det här är ju ytterligare en väldigt viktig del. Och speciellt om man nu utreder och ser om det här skulle öka då. Vi vet ju att bedrägerierna idag möjliggörs av digitala tekniken. Det kan man säga att det blir liksom mycket mer tillgängligt. Om man också antagligen de här brottslingarna rör sig fritt över den här globala ekonomin, så att säga, gör att man rör sig mer fritt. Så är det enklare och kanske också lönsamt då. Så att jag tror att det är viktigt också att det kommer från lite olika håll det här. Så att politikerna i kommuner och landsting förstår att det här är en viktig fråga. Mm, tack. Ja, Håkan också. Mm. Kommunpoliserna har ju en stor uppgift här. Att verka ute. Samtidigt som just det här att lämna information, upplysa. Och det handlar ju både om de äldre, men det handlar ju också om vårdpersonal. Det handlar om annan personal som har hand om de äldre då. För att där kan man förmedla information. För många äldre, de är ju inte ute. De läser inte på nätet. De möjligtvis tittar på Rapport. Va? Och då behöver man förmedla kunskap till dem. Och det kan man ju göra på olika sätt. Jag vet att Borås, nu var väl kanske inte länsstyrelsen med där ordnar man då träffar i Tranemull, Lisehamn och Borås. Där vi var där och föreläste och berättade om de här fenomenen. Och sen passade vi på att besöka något som heter besöksverksamheten i Borås. Och det är alltså volontärer som går hem till äldre som inte tar sig ut och pratar med dem, umgås så de får en social gemenskap. Och då passar vi på att informera dem så att de kan informera dem som sitter hemma. Så det finns väldigt mycket att göra. Sen tycker jag det är bedrövligt av den privata sektorn då, och främst bankväsendet, att man inte gör mer för sina äldre kunder. Alltså man låter kunder lägga till ett kort på ett konto där man har alla sina besparingar utan att reagera. Jag har haft kontakt med Bankföreningen. Och det var 3-4 månader sedan och de har inte återkopplat. För jag vill ha en samverkan där de ser vad de kan göra. Det har kommit upp någon varningsruta på BankID med anledning av de bedrägerierna som är just nu. Och håller på för fullt. Men i övrigt så får kunderna klara sig själva. Och där finns det mycket de kan göra. Likadant försäkringsbolagen kan vara mycket mer aktiva när det gäller de äldre kunderna. Bra. Du hade en fråga här. Vänta. Får vänta lite på mikrofonnummer. Ja, Kerstin Malm. Jag är brottsförebyggare i Solna vid lokalpolisen där. Jag har jobbat med äldre sedan början av 2000-talet. För jag upptäckte ju att de började få så mycket brott. Och det var inte så mycket myndigheten gjorde från början.
Och för något år sedan så kom jag på att jag har varit ute och pratat för många äldre då, föredrag. Men att få det här vidare så tog jag kontakt med ABF i Solna och äldreförvaltningen. Och vi gjorde cirklar för de äldre. Där äldreförvaltningen gick in och betalade 20 000 då för att de skulle få gå gratis alla äldre. Så vi hade 7 cirklar igång i Solna samtidigt med 6 gånger där man pratade om det här och gjorde övningar och allt möjligt. Brottsofferjouren var med också och just pratade om det här med att man skäms och så vidare. Och att det är ganska naturligt att det blir så och att man inte ska göra det och så vidare. Och jag kunde ju inte hålla i det här utan samtidigt, utan jag tog hjälp av polisens volontärer som jag utbildade i det här. Och sen hade de varsin cirkel där de blev fick arvodering då ifrån ABF för att de var cirkelledare. Och det har de också gjort i Sundbyberg, för det är de två kommunerna vi har. Tack. En replik? Mm. Ja, jag vill bara nämna att när jag jobbade på hemtjänsten när jag var 18 år och jag kommer ihåg, då fanns det på Östermalm, det fanns 2 utförare. Nu så finns det ju 30-40 utförare och jag vet att väldigt många av dem, det är självklart, de är väldigt, väldigt bra. Men det jag tycker man kan kräva när jag har varit ute och föreläst om olika brottsmodus, det är det här med att de måste kunna dyka upp, knacka på dörren och ha en namnbricka på sig. Jag menar, som det är idag, vi vet att biståndsbedömare är restriktiva med att ge hjälp och särskilda boenden för folk som är dementa. Man har jobbat som polis på Östermalm, man åker runt och där kommer någon barfota i en morgonrock med glassplitter på fötterna. Inte, mer än en gång har man stött på det här. Och jag känner bara det här att de sitter där och de är som sittande måltavlor. Det är oerhört lätt att komma åt de här och... Ja, jag känner bara att vi måste kunna liksom begära att de här företagen åtminstone har namnbricka, någonting i alla fall. Ja, tack. Jo, jag tänkte bara säga det också, att just det här att de får öva på de här och diskutera de här situationerna som de kan bli utsatta för. Jag kommer ihåg när vi hade rånövningar på 80-talet, då var det just en kvinna som sa det, att jag var bra att jag har fått vara med om den här övningen, för nu vet jag hur det går till och nu kommer jag att se på det här med andra ögon. Och det är precis så det handlar om. Man blir alltså tryggare i situationen, för man känner igen när man börjar bli lurad eller någon som försöker. Och det är samma sak som vi poliser, vi tränar ju på polisskolan med övningar för att vi ska bli bra i våra, där vi ska utföra i framtida arbetet. Så det är samma sak med alla. Mm. Och man får öva på det här. Ja. Har vi några tankar från panelen? Jag tror Håkan var först ute. Om man tar detta först. Det är ju mycket gott dig. Arbete som sker ute i organisationerna. Det är fantastiskt gott arbete. När det gäller just medvetande, vi kan ju se då när det har varit medialt väldigt mycket om en viss brottstyp, så ser vi på anmälningar att det är fler försöksbrott, alltså man lägger på luren. Va? Man pratar inte vidare, man släpper inte in, man jagar ut. Och de använder väldigt sällan våld, de som vi hanterar det. Men när det gäller det här med identitetsbrickor, så för två år sedan så hade vi en liga som, de hade till och med gjort olika namn, alltså identitetsbrickor som hade med sig. Och de hade gjort dem större, för de var medvetna att äldre ser dåligt. Va? Och vi fick de dömda för 47 målsägare hade vi, och de fick 4 år och 8 månader. Jättebra. Eva, du hade? Lisa? Ja, men jag tänkte också återkoppla till det här med namnskyltar. Och det är ju en självklarhet på Gotland. Det ser givetvis lite olika ut hur man väljer att hantera sin hemtjänst. Vi har kvalitetskrav på alla våra utförare. Det är samma krav som gäller för de privata utförarna som för egen regin. Och de här kraven följs också upp årligen. Så att vi har, tycker jag, så god kontroll på våra hemtjänstutförare som vi kan ha. Men till det krävs det ju också att man levererar utbildning. Att man ser till att förser våra utförare med den kompetensutveckling som de behöver, så att de kan matcha krav. Jag tänkte bara säga att det här med studiecyklarna är ju fantastiskt bra initiativ, och det finns ju flera studieförbund så att säga, så att
Så att det här är ju en sak som vi ska försöka se om inte fler kan starta igång. För det här är ju som sagt, och det är även de här digitala brotten alltså med att man inte ska lämna ut koder och hur det fungerar och så vidare. Och det är en ganska stor, snabb utveckling också på nya tjänster som kommer hela tiden. Och har man lärt sig en sak så helt plötsligt så är det liksom en utveckling på den så att säga, som man ska lära sig. Så att det är tufft, va? Och jag tror att det är tufft för många, inte bara äldre så att säga, utan de här brottslingarna, de blir smartare och smartare. Hade du först den? Ja, en kortis bara. Avslutet på det med identitetskorten, det var att jag tycker digitala lås är väldigt bra, för då vet den äldre att det är hemtjänsten som är på väg in eller som jag släpper in. Ja. Jag hade en fråga här borta. Jag åser att jag kommer från Borås. Jag har en fråga utifrån allt det vi har hört nu. Den här föreningarna når ju många och vården når många, men den stora gruppen äldre som vi inte når och som är kanske väldigt socialt utsatta och isolerade. Har ni några tankar kring hur man skulle kunna nå fler? Jag tänker det var ju jättebra det här förebyggande arbetet, information utan att göra dem otrygga, men hur når man den gruppen som inte redan har kontakt med? Det är sina tankar kring det. Jättebra fråga. Hur når man de mest utsatta äldre? Jag tänker alltså, idag så är ju gruppen äldre är ju inte en målgrupp så att säga, utan det är ju så många olika delar i detta. Och en del har gott ställt och en del är väldigt begränsad ekonomi och så vidare. Och jag tänker på de som är kanske då äldst och sjuka, där har ju diakonin en roll, hem och besöka och så vidare. Och även sjukvården har ju en roll. Att så att säga det här att äldrevården så att säga, att man kan också kanske ha lite koll. Så att jag tror att det är många som egentligen skulle behöva som behöver liksom ta på sig liksom ett lite ansvar och så och hjälpa till. Och så att det är många bäckar små där som till slut kanske når alla. Sen är det många som man kanske aldrig når för de inte går ut överhuvudtaget och man vet om, men där kanske grannar kan se lite och så vidare. Så det finns det, ja, men diakonin har ju en stor roll hos de allra äldsta sjuka. Tack. Jag har en tanke där, va? Finns det någonting som alla äldre får? De får kanske ett pensionsbesked, det kanske sker andra utskick till äldre så man skulle kunna nå alla med och så gå tillsammans då, så att man har ett gemensamt utskick med lite råd och dåd och tankar, väldigt enkelt. Bara en tanke. Jättebra. Jag tror att vi tar en sista fråga här nu. Om du bara väntar på mikrofonen. Lite fortsättning på det här med de vi kanske inte når lika enkelt. Personer med utländsk bakgrund som är äldre. Både om man har tittat på det i rapporten och om ni har erfarenhet av att jobba med den målgruppen och nå framgång. Tack. Vill du börja och svara på det, Klara, med rapporten? Vi har inte gjort några analyser på det här i rapporten. Det finns möjlighet att titta på. Eller jag har gjort lite körningar tror jag, som visar det ganska svårtolkat mönster. Det finns dels högre andel personer, eller lägre andel personer med utländsk bakgrund bland de äldre jämfört med yngre. Det är ganska väntat. Men hur brottsutsattheten fördelar sig beroende på det visar inget tydligt mönster i vår undersökning. Det står ingenting i rapporten om det heller. Ja, jag har inga siffror på det, men vi har ju en grupp då som är måltavla, och det är vad vi kallar för barnbarnsmodus. Det ringer alltså sådana som säger att de är barnbarn, och de säger att de är nära vänner eller släktingar. Och då pratar man ofta samma språk som de pratar som har kommit till Sverige. Och så får man till pengaöverföringar och så försvinner man. Jag tror mörkertalet är jättestort. Jag tror också att det här är relativt nytt så att säga, eller vad säger jag, det har ju funnits äldre, så här, men jag tror att det kan uppstå fler föreningar och så vidare kring som också kanske kan hjälpa till och jobba här så att säga. Så att jag tror pensionärsorganisationerna, de som man klassiska så att säga, har kanske börjat uppmärksamma de äldre från utländsk bakgrund, men jag tror att det finns mer att göra här och kanske också finns ju finska pensionärsorganisationer till exempel som har många finska medlemmar.
Så att det, jag tror att det kan, ja, det finns mer att göra kan man säga. Ja, då är tiden slut och jag skulle vilja rikta ett stort tack till alla som har varit med här och diskuterat och alla deltagare.